En del skolor har ingen förberedelseklass, för där har man bestämt sig för att man hellre vill ha det som vi kallar för direktintegrering. Och då betyder det att nyanlända barn blir kartlagda och får en årskursplacering och en klassplacering. Och då går de alla ämnen tillsammans med även de klasskamraterna som inte är nyanlända. Men då ska man få stöd i undervisningen istället så att man kan förklara av och hänga med. Det är nu drygt ett år sedan situationen blev ohållbar. När situationen blev ohållbar. Antal människor på flykt i världen har aldrig varit så många sedan andra världskriget. År 2015 kom 160 000 människor till Sverige. I want to go to my family in Sweden. 46 000 av dem skolbarn. Det som är bäst är matte, för att den är bra för min tanke. Här ska de lära sig ett nytt språk och ett nytt skolsystem. Mycket i den svenska skolan är annorlunda och innebär stora utmaningar för alla. Sättet de pratar med människor, det är inte som Syrien. Alltså. Skolan. Skolans uppfostran till elever krockar med föräldrarnas. Föräldrarna. Det är jättestor skillnad. Skolor i vårt land, här de har det här demokratimiljö. Och barnen. De är inte riktigt oroliga. أنا لحالي هلأ بدي فوت على المدرسة كيف بدي أدبر حالي. Jag heter Siam Abdulaziz. I mitt jobb som modersmålslärare och brobyggare träffar jag varje dag elever som är helt nya inför den svenska skolan. صباح الخير. Självklart har de en hel del utmaningar framför sig, men även många stora möjligheter. Så i den här programserien träffar jag flera nyanlända barn och deras familjer för att se hur de har det. Och om vi, med hjälp av några av de bästa experterna, kan ge fler nyanlända föräldrar råd och tips så att de på bästa sätt kan hjälpa sina barn. I det här avsnittet träffar jag familjen Lutfi, vars två äldsta söner fick sämre betyg när de började i den svenska skolan. Vi följer också med när familjen umgås med sin svenska vän familj. Jag träffar också lärare och skolpersonal. Hur ser de på det svenska betygssystemet? God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. Vi börjar med en liten stund tyst läsning, för det gör vi ju alltid. Varsågod och ta fram era tystläsningsböcker. Det här är Omran. Han och hans bror Mohammed har varit i Sverige 1,5 år. Och nu går båda på Engelska skolan i södra Stockholm. Trots att de hade goda ämneskunskaper med sig till Sverige blev det svårt i början. Jag vill säga att jag var i madrasen. När jag var i madrasen kunde jag inte förstå mig om något. Men jag kan inte prata svenska. Jag kan inte prata svenska. Omrans utmaningar har nog varit förståelsen av språket. Det är svårt både med svenskan och engelskan. Så att göra sig förstådd både för mig och för honom när vi talar med varandra har varit lite knepigt. Jag har skrivit två saker på tavlan. Vi ska skriva klart ögonblicksbilden. Ögon. Vad var det? Den svenska skolan är mycket annorlunda och långt från den undervisningen som många nyanlända upplevt i sitt hemland. Jag är på väg för att träffa familjen Lutfi. Omrans pappa Munzer var rektor i Syrien och här i Sverige är han mycket engagerad i barnens skola. I början är jag ädab anglisi. Jag har jobbat med min uppgift som anglisi i Syrien och i Sultan Oman 2011. Jag fick här. تميت بسوريا لل 2014 هون أثناء فترة الحرب كنت مدير. بعدين قررت إنه خلاص ما بقى في مجال لأنه ازداد الخطر علينا. أخذت ولادي على تركيا وأنا طلعت قدامهم على السويد لهون. جينا حاولنا نطلع بالطريق البحر
فأنا شفته كتير صعب علي بقى كيف أطفال، فأنا ما حبيت أتحمل مسؤوليته أن طالعهم، فأنا طلعت لحالي قبلهم. مرحبا. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. تفضل. أهلا وسهلا. تفضل. تموا بتركيا 3 سنوات، فترة كتير كويسة، كان يتحسوا إنه في هداك شيء ثانوي بحياتهم. هال3 سنين بتركيا الحقيقة ما كانت بعيدة كل البعد عن حياتهم بسوريا، لأنه نفس المدارس، نفس المعلمين، نفس اللي انتقلوا على تركيا. مرحبا، كيفك؟ كيف كنت صبايا؟ شو عم تعملوا؟ اوه شو حلو، شاطرين بالرسم مبين. هلا بيجي برسم معكم. السلام عليكم، كيفكم حلوين؟ والله بعلمهم كيمياء. والله اوي شيمي. شيمي. بتحبوا الكيمياء؟ عندي خبره بالكيمياء، بعلمهم اياها شلون. بس سهله هيك عليك بالسويدي بصراحه، مش صعبه الكيمياء؟ لا هن بالانجلسكا سكولن. بياخذوا بالانجلسكا هن. لا يعني فكري لو عم تدرسوها بالسويدي كانت تحسوها اسهل؟ لا اصعب. اصعب ايه، بنحتاجها اكثر اذا تعلمناها بالسويدي. بس بنحتاجها اكثر. محمد och Omran hade väldigt goda skolresultat både hemma i Syrien och i skolan i det turkiska flyktinglägret. Men här i Sverige förändrades det. اي اكثر ماده بتحسوها صعبه؟ السو. ليش؟ أنا صرنا سنة بالسويد وما نعرف كثير عن تاريخ السويد. وهالشغلات وهالستوريا أو تبوت يعني. هلا الأولاد وقت اللي بيروحوا على المدارس كان بسوريا ولا كان بالسويد، فطبيعي بسوريا عندهم اللغة. فهي سهلة عليهم. يعني رأساً خلاص لغتهم الأم. وماشيين بيشوا فيها. هون الفرق الكبير هي اللغة. هي الفرق الكبير اللغة، كثير عم بيلاقوا صعوبة بمادة الأسو. في تاريخ السويد يمكن هي انه شوي صعب عليهم، ما بيعرفوا شيء عنه. إيه هذا اكبر فرق عليهم هو اللغه. قديش مهم اليوم وانت عم تدرس مثلا، ولاحظت انه عمران كمان عم بدرس الكيمياء، يعني مهم عندك انه ياخذوا علامه كويسه يعني برابطيق دائما؟ ايه. ليش؟ يعني هذا شيء ايجابي بحفزهم للافضل وبيخليهم انه يختاروا الفرع اللي بدهم اياه بالمستقبل. يعني طبعا احسن لما يكونوا يعني يخلي يشتغلوا افضل. اي بالنسبه لي يعني شو المهنه اللي مستني انه هن يختاروها مثلا بالمستقبل؟ احنا دائما عم نسمع بشكل عام انه الواحد بيكون يا دكتور يا مهندس، يا دكتور يا مهندس. ليه طيب؟ والله ما بتدخل انا الحقيقه، بس هلا هو هذا محمد بيحب الرياضيات جدا جدا. يعني مبدع بالرياضيات حقيقه، يعني اخذ يعني هي طريقه الهندسي مثلا. ايه انا ما بدخل هلا، بس له شو بدك تصير؟ بيقول لي انا بدي اصير عالم فلك. اوكي. ايه خلص انا ما عمران مثلا. عمران شو بدك تصير بس تكبر؟ الا ما نفكر لك بشغله. يا تمام هلا، تمام هلا خلصنا من الاكسان، خلينا ناخذ وقت فراغ شوي. Ja, som för så många andra blev språket ett hinder för bröderna när de började i den svenska skolan. Hej mamma, vad gör du? Hej, halloween! Tju! Wow! Familjen Lotfi har trots det haft tur. Under sin första tid i Sverige kom de i kontakt med en svensk trebarnsfamilj som betyder mycket för dem och som fungerat som en brygga in till det svenska samhället. شو بتعملوا معهم هيك؟ إيه العائلة السويدية تعرفت علينا من خلال الجريدة. في صحفية بتعرف عليها منزر، وقت اللي جينا غطت جيتنا كلها، صورونا بجيتنا وكتبوا بالجريدة. قامت عاد العائلة السويدية شافت الخبر على الجريدة، عادت تواصلت معنا وصار بيناتنا زيارات، جاوا لعنا ورحنا لعندهم على البيت، وبعدها نروح سوا على أماكن سياحية احنا كمان مع بعض. Barn, ungdomar och vuxna. Alla nyanlända kan lätt känna sig isolerade. Sociala sammanhang och att träffa andra ungdomar har stor betydelse. Runt om i hela Sverige drivs många initiativ. Idag ska jag träffa Kavi Bakio,
Han är en passionerad fritidsledare i Bromma utanför Stockholm som vill ta sitt engagemang till nästa nivå. Det började med en grillträff. Det var så att jag jobbade på en skola med en förberedelseklass och hade timmar med de här nyanlända eleverna där jag skulle jobba samhällsintroducerande, föreningsintroducerande med dem. Det var väldigt, väldigt kul och tiden räckte inte till. Så att jag pratade lite med min sambo och min vän och vi planerade att göra en grillträff efter arbetstid, ideellt. Och bjuda de här ungdomarna, men också bjuda familj, vänner, kollegor. Och det blev en jättehit. Det kom väldigt många. Vi gjorde en till grillträff som blev ännu större. Som var godare. Som blev ännu godare, bättre mat. Vi gjorde en tredje grillträff och då hade vi med oss andra föreningar. Volleybollförbundet var inblandat. Och någonstans här längs med vägen så insåg vi vilket värde det fanns i att erbjuda saker ideellt. Dels för målgruppen, men också även för oss. Det gav oss väldigt mycket tillbaka. Ingen fara, man kommer när man vill. Det är jag som är Kave. Kul att se dig. De håller på att göra en dokumentär om det här. Varmt välkommen. Det finns andra ungdomar och elever här. Är det en till ungdom som ska vara med? Ja. Alltså, det kommer hela tiden? Ja, de droppar in. Det är ju öppen verksamhet. Så att det är inte så här att du måste komma när vi börjar. Utan det är som en fritidsgård. Och här kommer Jonathan. Hej! Hej! Grattis till lokalen, bästa pris. Tack, tack. Åh, tack! Vad snäll. Tack. Ja, men jag är snart klar. Kul att du kom. Fick jag blommor. Jag vann ett pris i söndags, lördags. Det var därför jag fick dem här. Ja. Så idag är det fullt med människor här. Vad är det för sort människor? Det här är vår nya mötesplats som heter Bromma Inc. Och Bromma Inc. står för Bromma inkludering. Ja. Och det är ett samarbete mellan våran förening och Bromma folkhögskola. Deras elever, de blir schemalagda att en gång i veckan, tisdagar klockan 3 på Bromma folkhögskola, skapa mötesplats med ett tema utifrån den utbildningen de går på. Kaves fritid är med och hjälper dem att projektera det här och bidrar med ledare. Så att idag är det premiären faktiskt och då är jag här med några av våra ungdomar och deras elever bjuder på brännboll och sen blir det hamburgare som ni också ska få smaka på. Jag var tacklad och sådär. Hej! Hey. Ni vann nu. Absolut, såklart vi vinner. Vinner du alltid? Ja, alltid. Det är inte förlor på min sida. Oj, oj, oj. Ja. Brukar du komma alltid i den här organisationen? Ja, på sån aktivitet. Ja. Jag brukar vara här varje aktivitet. Vi spelar fotboll, brandboll. Det är väldigt kul att vara här. Så jag träffar nya människor, mina gamla kompisar vi ska träffa här. Och det är väldigt kul att vara här. Är det tjejer och killar? Ja, det är både tjejer och killar. Fast tjejerna verkar vara mer än killar. Så det är bra. Så, vad är det för sort människor som kommer hit? Har ni mycket nyanlända liksom? Eller? Alltså, till en början så handlade det om att stötta ensamkommande ungdomar. Men sen allt eftersom tiden gick så märkte vi att det är inte bara ensamkommande som vill komma. Det är också andra nyanlända som är här med sina familjer. Så att det här har ju växt och blivit lite här och lite där. Vi har ju hittat ett koncept som vi tycker är jättekul och som funkar väldigt bra tillsammans med många samarbetspartners som KFUM, Rädda Barnen, Stockholms stad. Jag skulle vilja se bärighet på det här, hållbarhet, att det kan få stå lite på egna ben. För att alla de här människorna som hjälper till, de gör ett jättefint jobb. Det är klart. Ja. Och det är bra till samhället. Det är jättebra till samhället. Det här, om 20 år vill jag mäta det här systemförändrande, vad det här har gjort. Det är viktigt att barnen har ett socialt umgänge utanför skolan. Och det är viktigt för alla barn, men för nyanlända barn så är det ju också viktigt utifrån att de socialiseras och får kompisar. Men också att de utvecklar talspråket och svenskan i autentiska situationer genom att prata med kompisar. Och då blir ju det här ett informellt lärande och inte det här klassrumsundervisningen i svenska, utan att man tränar på språket genom att försöka kommunicera genom att lyssna och förhandla. Och det är väldigt bra för språkutvecklingen att göra det.
Mohammad och Omrans skolresultat från Syrien försämrades när de började i den svenska skolan. Och för att de skulle få de bästa förutsättningarna gjorde skolan en plan. Jag har jobbat med Mohammad och Omran i ungefär ett halvår. Det här är min första termin med dem. Vi märkte ju ganska snart att här behöver vi sätta in extra insatser för att de ska nå de målen som krävs inom SVA. Svenska som andraspråk. Här ser vi ett gäng ungdomar. De går i skolan. De gör lite olika saker. Det här verkar vara en rast. När vi först möttes då var Mohammed och Omran väldigt försiktiga. De sa inte så mycket. De gjorde precis vad jag bad dem om. Och varken mer eller mindre. Och satt tysta och väntade. Det blev ingen riktigt naturlig dialog som man kan förstå när det finns en språkbegränsning. Men jag ser också att de har blivit mer och mer bekväma. Det vi gör, det är inte riktigt lektioner per se. Vi har lite roligt. Vi kan titta på film. Vi kan jobba med projekt som de gillar. De är intresserade av fotboll till exempel. Det har varit mycket med fotboll. Vi har tittat på superhjältarna på svenska. Och sen så har vi jobbat med att ta fram egna superhjältar. Vad har de för krafter? Hur ser de ut? Liknande så. Och det här med att jobba med någonting som är spännande och intressant och någonting de tycker om har fått dem att blomma ut lite och ta mer för sig. Och jag ser en enorm utveckling. Här kommer du att få skriva ord i bestämd form. Vet du vad det betyder? Om vi tittar. En bok, den boken. En tavla, den tavlan. En skrivbok. Det viktigaste för att de här ungdomarna ska kunna anpassa sig, det är punktinsatser på en gång. Man kan inte sätta in dem i en svensk klass och vänta och tänka att det här löser sig snart. De är jätteduktiga de här eleverna. De vill och de kan, men de behöver få förutsättningar. De behöver få egen tid, de behöver få extra stöd. Och det ska vi ge dem. Och när vi ger dem, då ser vi resultat. Jag tror att både Mohammed och Omran inom nästa termin ganska snart kommer vara och läsa svenska med sina klasskamrater på ungefär samma nivå. Och det är rätt häftigt utveckling på den korta tid de har varit i Sverige. Den svenska skolan bygger på inkluderande, demokrati och analyserande. Det är långt ifrån den katederundervisning som är vanligt i många andra länder. Mycket är annorlunda här, det hör jag ofta i mitt jobb som brobyggare. Så i den här serien har jag bjudit in några lärare och kuratorer med stor erfarenhet av att jobba med nyanlända barn och ungdomar som flytt till Sverige. Jätteviktigt ämne är betygssystemet. Om jag som en nyanlända förälder och vill veta mer om betygssystemet i Sverige, vad ska jag vända mig till? De nyanlända barnen de får ju oftast information genom sina lärare. Och där finns ju ofta studiehandledare som hjälper till att få dem att förstå hur systemet fungerar. Men för vårdnadshavare finns ju bra information översatt till olika språk genom Skolverket. Och jag tror att det är viktigt att de får en tydlig förståelse för betygssystemet, för den är lite krånglig. Även för sådana som inte är nyanlända. Ja, jag tänker att de bör nog vända sig till skolan. För jag tänker att även om man kan gå via Skolverket så måste man kanske känna till att det finns ett skolverk i första hand. Och det kanske man inte ens vet. Så jag tror att det lättaste blir ju att man kontaktar skolan. Men sedan så tror jag också att det handlar om föräldrarna. Vad vill de i sitt barns skola? För att okej, har man ABCDF så finns det ju ganska många godkända steg. Och då kanske man nöjer sig med att den här eleven får E. Och då är den godkänd de så att säga. Ja, precis. Men man vet inte vad krävs för att komma in på universitet. Det är det. Det är en process. Precis. Så det handlar inte bara att man får godkänt om man vill ha... Liksom, man strävar efter kanske en annan utbildning på universitet. Ja. Jag håller med att Skolverkets information finns. Men jag tycker också att betygshetsen inte alltid är... Eller jakten på högre betyg inte alltid är så sund. Att man som förälder och som elev ska se prestationen bakom. Är man nyanländ och har varit i Sverige i 2 år så är E en fantastisk prestation. Och någonting som man ska vara stolt över. Och det är inget misslyckande att man inte har fått ett A.
den här terminen och den här årskursen. Mm. Men det är viktigt också att man är medveten om vad krävs för att jag ska ta nästa steg. Mm. Sen är det ju också alltså betyg, hur man sätter betyg. Alltså att det inte bara är ett prov. Mm. Att man får liksom ett prov där man ska prestera, utan att det är så mycket annat. Och det tror jag också kan vara lite annorlunda för de nyanlända. Att det är inte liksom den här prestationen att nu är det ett test här och nu får du betyg. Mm. Utan det är hela arbetet och helheten kring studierna. Det är formativ bedömning. Ja, precis. Ja, att du kan visa dina kunskaper på olika sätt. Det jag menar. Mm. Ja, alltså att det blir tydligt att det finns flera olika sätt att visa vad du har lärt dig inom de här olika ämnesområdena. Man behöver inte bli så orolig för att ens barn får ett F. De flesta barn som är nyanlända i svenska skolan får det. Kanske första och andra året innan man börjar ha lärt sig allt det som man behöver kunna. Men det som är bra är att läraren kan visa för både barnet, ditt barn och dig vad är det som fattas och vad är det man behöver lära sig mer av. Så att man kan ha det samtalet för att förstå vad är det vi mer behöver jobba med. Och även där kan man som förälder fråga, på vilket sätt kan jag som förälder hjälpa mitt barn att komma vidare? Det har blivit många utflykter tillsammans med familjen Åman sen de började umgås. Och idag ska de träffas på Tekniska museet. من مفتاح يعني من الإنسان إذا راد يتعلم اللغة السويدية والحياة الاجتماعية السويدية لازم يتعرف على عائلة سويدية أو يتعرف على محيطه يعني يعرف الناس السويديين شلون بتفكر شلون بتعيش لأن نحن هذا واقعنا وعشنا فيه لازم نكمل معهم كتير مهم كتير مهم إنه نتعرف على عائلة سويدية ويكون في علاقات اجتماعية بين بعضنا وفي تواصل بين بعض كتير مهم للعائلات العربية أو أي عائلة مهاجرة كتير مهم إلى العائلة السويدية بتسهل عليها التعامل مع المجتمع السويدي. بروكن gå till någon museum eller till någon lekpark eller träffas hemma hos någon av oss. Det blir mycket liksom utbyta erfarenheter från varandras länder och ja, vi har ju vad vi har gemensamt och det är ju att vi bor i samma kommun och att vi har ju barn i samma åldrar så. Och sen jag tror att vi kan vara en bra kontakt in i svenska samhället. En väldigt glad familj. Vi har haft väldigt roligt tillsammans. De första gångerna var det ju knepigare med språket, men de har ju lärt sig otroligt snabbt. Speciellt barnen är ju jätteduktiga på dem. Ahli يعرفوا كل شيء حول المجتمع. فهني يساعدوك بغض النظر عن اللغة بيساعدوك جدا انه ما توقع بمشاكل، بيساعدوك جدا انه تعرف الامور شلون ماشي، بيساعدوك انا لو بتم عيش مثلا 20 سنة بستوكهولم ما بعرف هالمكانات اللي اخذوني عليها بصراحة. 64, det finns säkert frågor som dyker upp om liksom, samhället. Vad man, allting kring hur man väljer skolor till vardagssaker. Och vad är en svensk kontaktpunkt? Ja, även om en av de viktigaste uppgifterna jag har i mitt jobb som brobyggare är att vara en länk mellan Sverige och nyanlända familjer, är inget lika bra som de möten familjerna själva upplever. Det är viktigt att du som förälder och läraren samarbetar kring barnens lärande. Läraren har naturligtvis kompetens och profession för elevens kunskapsutveckling och lärande, men du känner ju ditt barn och vet hur ditt barn fungerar bäst, så det är väldigt viktigt att man har en kommunikation med läraren så att man kan samarbeta för elevens eller barnets utveckling. Och det är helt okej att ställa frågor och prata med läraren och fråga om skolan och samarbeta. Det betyder inte att du ifrågasätter lärarens kompetens,
Tvärtom så vill man här i svenska skolan att föräldrarna är delaktiga. Jag är på väg till biblioteket i Vårby gård för att träffa familjen igen. Schack är nämligen ett stort intresse i familjen och de brukar gå hit på helgerna. Jag är lite nervös för att jag har aldrig spelat schack och de har bjudit in mig på ett parti. Marhaba. كيفك؟ الأخبار؟ كيفك يا حلو؟ كيفك؟ شو عم تعملوا؟ والله عم لعب شطرنج. والله شو يعني جرب؟ أنا تعلمت شوي آخر مرة يعني هيك شفتكم عم تلعبوا بس ما بعرف إذا بسترجي إني سهل هو مو والله شو رأيك محمد؟ حركات هو سهل إيه بس لازم الواحد بتواجهني يعني؟ أوكي هي مبسوط بالمدرسة وعندي والله شي 3-4 رفقات بالمدرسة جندي وبعمل أنا هيك ببلش أنا برأي الرياضيات هي عند كتير عالم مو بحبوها لأني معقدة بس أنا لما كنت أدرسها بسوريا كنت بحب الرياضيات والله ما بعرف ليش بس بحب الرياضيات لأني كيف هون بسويت كمان أكتر شغلة أقلمت معي الرياضيات لأني أرقام بس والأرقام تفهمها بكل لغة هلا كان انت هون انا بعمل هيك برافو انا مبسوط بالمدرسه لانه صرت اعرف السويدي شوي وهلا المادة انا بحبها انه انا هلا بقول لرفقاتي انه انا اذكى يعني انا من الاذكياء بالمادة لانه بالضرب انه في انا الاستاذ بالمليونات ضرب بالمليونات انا الوحيد اللي حليتها بكل الصف بس في بنت حلتها وقالت له استاذ بس طلع غلط بس انا الوحيد الصف اللي طلع صح وبهمك انك بس تعرف وتكون تطلع الجواب صح انك تحصل على نتيجه عاليه ليش عشان نتي ادرس روح الجامعه وبعدين وصير نجار قصدي يصير نجار حلو نجار ايش اسمه مهندس وين اروح فيه للملك هيك يعني Att börja i en skola i ett nytt land kommer självklart att vara jobbigt. Och till de nyanlända elever jag träffar brukar jag säga att man måste ha en engelsk tålamod. Men det kan gå fort. På bara 1,5 år har det mesta i familjens liv och situationen i skolan förändrats otroligt mycket. Det handlar förstås om tid, men också om familjens envishet och en ställning till att lära sig språket. Det kommer att bli riktigt bra det här.